det var när jag började veva upp, då bara boom! Det här betet. Ja, den är kvar. Och dra in åt hela min mage. Går det bra, Björn? Den här är stor också. Men jag vet vad den står för, den där stor. Vi måste köra här. Pumpa! Han jobbar då! Vad är det för jävla stöd? Den kom ju... Alltså på riktigt. Det är bra, nu måste... Vi går i... Jag slår igång motorn. Det är någon halv knop. Var det inte på slaglina på den? Lyfta den. Men alltså det... Jag vet, då får man ganska mycket tryck i spöet ändå. Var det 150 grams? 8,6 fots strike iron för att bekänna färg. Va? Det är ganska stora gungor. Det ändrar inte lite tryck i dem. Åh, jag skakar i det. Ja, det är fint om man blir bred. Då får du upp den här, då har du ju sinnet. Och så är det resan. Men nu kom... Oh. Det är värt att den gillar att vila upp sig mellan gånger. Ja, det är det som är det sjukliga. Åh, vi hörs. Kolla benar och skaka. Så vred jag spyr. Jag började ord att jag skulle hugga på det här. Vad är det? Böjrak. Ja, tänk hur mycket spyr. Jag drar och kastrerar den i den här. Kom igen. Jag tycker jag ser taff. Nej, det är lite bra. Här är den. Här är den. Jag ser den. Den här är ganska stor. Nu drar den. Filma allting. Ska vi se då var den tog på förbi?
för sig inte. Det är helt sinnessjukt.